Jag är 25 år gammal, är gift med Johanna som sitter här någonstans. Hon är uppväxt i denna församlingen ännu mer än jag. Vi bor sedan 2 år i Uppsala där jag studerar till präst. Och har varit 2 månader nu i Skåne och bott hemma hos min mamma för att träffa folk och göra Skåne. Det har varit en intensiv period som kulminerar idag kan man säga. Halv ett ska jag sätta mig på ett flyg och flyga tillbaka till Uppsala. Så jag lovar att inte predika mer än 50 minuter. För jag måste åka till flygplatsen. Dagens tema är tro och liv. Och det är ett väldigt brett tema. Man skulle kunna prata om vad som helst kan jag tycka. Det är ju nästan en sammanfattning av vad kristen tro är. Och jag har aldrig någonsin behövt sålla bort så mycket tankar och idéer som jag har gjort inför denna predikan. Så vi börjar faktiskt med att be så det kan landa rätt. Ja, Jesus, vi tackar dig för att du har dött för oss, för att du älskar oss. Vi tackar dig för din nåd som är ny varje morgon. Vi ber att din ande ska komma och fylla detta rum. Att du ska vara närvarande. Att du ska lägga dina ord på min tunga. Så att jag får tala det som är din vilja. Som är din plan. Och jag ber att om det är någonting jag säger som inte är av dig, så ber jag att det ska få rinna ut här. Att det inte är någonting som folk tar till sig. Allt handlar om dig, Jesus. Allt handlar om dig. Amen. Innan jag börjar så vill jag bara be om lite tålamod idag. Jag ska predika om lite Luthers teologi. Det kan låta tungt och tråkigt och ganska torrt. Men förhoppningsvis kommer det leda fram till någonting som faktiskt ni kan bära med er härifrån. Men innan jag gör det så ska vi börja med att läsa dagens episteltext som är hämtad från Romarbrevet 7, verserna 14-25. Och de kommer komma upp här på skärmen. Vi vet att lagen hör till det andliga. Men själv är jag av kötslig natur, såld till slav under synden. Så jag förstår inte mitt sätt att handla. Det jag vill, det gör jag inte. Men det jag avskyr, det gör jag. Men om jag gör det jag inte vill, då medger jag att lagen är något gott. Då är det inte längre jag som handlar, utan synden som bor i mig. Jag vet att det inte bor något gott i mig, det vill säga i min kötsliga natur. Viljan finns hos mig, men inte förmågan att göra det som är gott. Det goda som jag vill, det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill, det gör jag. Men om jag gör det jag inte vill, då är det inte längre jag som handlar, utan synden som bor i mig. Jag har alltså upptäckt att eftersom det onda finns hos mig, så är lagen något gott för mig som vill göra det goda. I mitt inre bejakar jag ju Guds lag. Men jag ser en annan lag i mina lemmar. Den ligger i strid med lagen i mitt förnuft och gör mig till fånge hos syndens lag i mina lemmar. Jag, arma människa, vem ska befria mig från denna dödens kropp? Men jag tackar Gud genom Jesus Kristus, vår Herre. Lämnad åt mig själv tjänar jag alltså med mitt förnuft Guds lag och med min kötsliga natur syndens lag. Det är en tung text vi har framför oss idag. Och därför ska jag inte gå igenom den, tänkte jag. Nej. Men jag kommer inte dissekera den här texten, utan jag kommer ägna mig som sagt åt lite luthersk teologi. Men jag vill ändå stanna upp vid vers 18 här. Ni ser inte vilken vers det är, och framförallt andra delen. För där står det, viljan finns hos mig, men inte förmågan att göra det som är gott. Och Paulus vill alltså göra rätt, men han har inte förmågan att göra det som är gott. Och vad är det då som är viktigt att plocka ur dessa verserna? Jo, det är det faktum att ingenting hänger på oss. Vi är inte kapabla i oss själva att göra det som är gott. Vi är helt beroende av Gud. Och med det i åtanke så ska vi ägna oss åt lite Luthers teologi. För jag tror att det kan hjälpa oss att förklara ämnet eller temat tro och liv. Hur de hänger samman. Så tro och liv, lag och evangelium. Eller kanske evangelium och lag. Många lutherska förkunnare skulle säga att en god predikan måste innehålla både lag och evangelium. De får ni fråga varför det ska vara så. Men jag tror det ligger någonting i det. Men då kan man fråga sig, lagen, den är vi väl friköpta ifrån? Eller är det kanske så att vi är friköpta till lagen?
Kort sagt så kan man säga att lagen, det är det som vi ska göra, men som vi inte är kapabla att göra. Som vi kommer misslyckas att göra. Och evangeliet, det är det som Gud har gjort för oss. Lagen är det vi ska göra. Evangeliet är det Jesus gjorde när han dog på ett kors för din och min skull. När han uppstod från döden och besegrade döden och synden en gång för alla. Det är evangeliet. Och både lag och evangelium behövs i en predikan för att lyfta fram vårt beroende av Gud. För om vi inte har lagen, vad är det då vi behöver bli räddade ifrån? Och detta är väldigt svårt att förklara på ett begripligt sätt. Hur man kan förena lagen med friheten i Kristus, som Simon ska predika om nästa vecka. Men vi har en bild som jag ska visa här, som jag tänkte kan hjälpa oss att illustrera detta. Tänkte jag. Annars ska jag försöka förklara den här bilden. Det blir jobbigt. Det går inte. Nej, då ska jag förklara den. Vi har en svart jordglob här. Vi har ett förstoringsglas. Sen har vi ett kors. Och sen har vi en vit jordglob. Och den svarta jordgloben, det symboliserar den fallna skapelsen. Den symboliserar den skapelsen som vi lever i. Att vi lever i synd. Jorden är fallen. Skapelsen är fallen. Och Gud, han är vred på den här synden. Han är arg på synden. Han är arg på den här röda, eller den här svarta jordgloben. Och så kommer det här förstoringsglaset då. Som pekar på korset. Som fokuserar på korset. Och det är det att den vreden Gud känner över synden, den väljer han att projicera. Han väljer att fokusera den på korset. På det kors där Jesus dog. För att besegra synden. Och då utav det här korset så kommer den vita jordgloben. Då kommer den rena, den upprättade skapelsen som vi blir en del av genom att tro på Kristi död på korset. Och en del av er har kanske hört det latinska begreppet simul justus et peccator. Och det betyder ungefär på samma gång rättfärdig som syndare. Och det är konsekvensen av den här bilden. Paulus talar om att han gör det han inte vill, men det han vill det gör han inte. Och på samma sätt är det för oss. Vi faller i synd, vi gör synder, vi begår synder dagligen. Vi begår synder varje timme. Ändå så är vi rättfärdiga. Och det är på grund av detta. Vi är en del av den fallna skapelsen. Men Gud projicerar sin vrede på korset. På Jesus. Och genom att vi tror på det så blir vi rättfärdiga. Vi är inte en del av den fallna skapelsen. Vi är friköpta genom Kristus. Så på samma gång syndare som rättfärdig. Simul justus et peccator. Och tycker vi inte att verserna i kapitel 7 understryker att vi är fria, så kan vi bara läsa vidare i kapitel 8. Och nu hoppas jag att det kan komma upp. Annars blir det mycket bibelord för er. Och där står det i alla fall i första två verserna. Och de kommer inte. Ja, det blir en rolig predikan idag. Nu blir det alltså ingen fällande dom för dem som tillhör Kristus Jesus. Ty den andliga lag som gäller för livet i Kristus Jesus har gjort mig fri från syndens och dödens lag. Nu är den där. Då kan ni visa bilden också. Där! Ni ser att det projiceras in mot korset. Pedagogiskt och fint. Viktigt att notera här också i Romarbrevet 7 är att det blir väldigt tydligt att Paulus, han har inte sin identitet i de synder han gör, utan hans identitet är i Kristus. Och på grund av att han har sin identitet i Kristus så identifierar han inte sig i sina egna handlingar, utan han identifierar sig i Kristus handlingar. Och därför kan han också vila i nåden och agera i Kristus. Och nu har jag gjort en lång utläggning om lag och evangelium. Och anledningen att jag gjort det är egentligen för att jag vill berätta för er att lagen, den gäller fortfarande. Och nu ska vi gå in på lagens tillämpning. Och ibland i Luthers teologi brukar man då prata om lagens tre bruk. Vi har ett bruk, vi har två bruk och vi har tre bruk.
Och ja, nu hoppar jag lite här, men det blir jättebra. Men det finns en fundamental skillnad i förhållande till lagen, för lagen gäller fortfarande i det nya förbundet, men det finns en fundamental skillnad i lagen i det nya förbundet mot det gamla förbundet. Vi i det nya förbundet, vi blir inte frälsta genom våra handlingar. Vi blir inte rättfärdiga genom det vi gör. Vi blir rättfärdiga endast genom att tro på det Jesus har gjort för oss. I det gamla förbundet så var rättfärdigheten något som judarna behövde kämpa för. Det var någonting de strävade efter. Det låg på dem. Och där är en fundamental skillnad. Vi kan bara bli frälsta genom att tro på Jesus Kristus. Och i Romarbrevet så skriver Paulus mycket om hur lag och evangelium förhåller sig till varandra. Och att lagen inte upphört. Om vi får nästa bild då. Så står det i Romarbrevet 3:31. Upphäver vi då lagen genom tron? Inte alls, vi befäster lagen. Lagen gäller fortfarande. Och även Jesus säger då i Matteus evangeliet. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att uppfylla. Och här blir det spännande. Jesus har kommit för att uppfylla lagen. Och vad innebär det att Jesus har uppfyllt lagen? Jag har varit inne på det tidigare med bilden jag visade som illustrerar förhållandet mellan lag och evangelium. Lagen, den gäller fortfarande. Men den fyller en annan funktion för att Jesus har uppfyllt den. Och då ska vi prata om de här tre buken. Egentligen vill jag prata om det tredje buket idag. Men jag kommer börja prata om det första och det andra för att ni snabbt ska förstå hur det hänger samman. Lagens första buk kan vi också definiera som det mänskliga samvetet. Alla människor, kanske undantaget vissa psykopater, har någon form av uppfattning om vad som är rätt eller fel. Det innebär inte att vi gör det som är rätt eller fel. Men vi kan ändå ha en känsla för vad som är rätt eller fel. Det är lagens första buk. Vi kan ta fram nästa bild då. Så har jag gjort en pedagogisk bild. Lagens första buk. Och nästa steg blir lagens andra buk. Och det är då vi blir lite mer medvetna om att vi är inte kapabla oss själva. Vi har behov av någonting som räddar oss. Och det är lagens andra buk. Och Paulus talar om det i Romarbrevet 3:20. Nästa bild. Mycket bilder. Där han säger, ty genom laggärningar blir ingen människa rättfärdig inför honom. Lagen kan bara ge insikt om synd. Lagens andra bruk ger oss insikt om vår synd och om vårt behov av Jesus Kristus. Lagen finns på ett sätt för att driva oss till Kristus. Och där kommer evangeliet in i bilden. Genom lagens andra bruk blir vi medvetna om att vi inte är kapabla oss själva. Att vi har behov och beroende av Jesus Kristus. Vi behöver hjälp och hjälpen är Kristus. Och i Romarbrevet 3:23-24 så säger Paulus, alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud och utan att ha förtjänat det blir de rättfärdiga av hans nåd eftersom han har friköpt dem genom Jesus Kristus. Och här fastnar jag alltid vid orden utan att ha förtjänat det. För det säger så mycket. Vi har inte gjort någonting för att förtjäna Guds nåd. Vi kan inte göra någonting för att förtjäna Guds nåd. Guds nåd kommer endast genom Kristi kärlek till oss människor. Vi kan försöka i egen kraft och misslyckas. Och vi kan försöka igen i egen kraft och vi kommer att misslyckas. Vi kommer aldrig oss själva kunna tillgodose Guds vilja. Uppfylla Guds vilja. Vi kan bara vila i Gud. Och det kanske kan tyckas hårt. Men nej, det är en sådan frihet i att vila i vad Gud har gjort för oss. Det finns en härlig lovsång som heter Jesus paid it all. Eller Jesus har gjort allt. Min egen översättning blir det. Typ Jesus har betalat allt. Och den säger så mycket. För det är Jesus som har gjort allt. Och vi behöver ingenting göra. Vi kan ingenting göra. Och nu har jag alltså gått igenom de två lagbruken, de två första, och har visat hur de leder till korset, till evangeliet. Och visat att vi inte kan eller behöver göra något för att bli rättfärdiga, för att bli rena och tillhöra den vita jordgloben. Men ska vi bara sätta oss ner i soffan och ta det lugnt för det? Ska vi det? Nej.
Och nu ska jag förklara lagens tredje bruk. Om vi går tillbaka till den här bilden jag hade där uppe, Agnes. För att den är så pedagogisk. Så har vi lagens första, lagens andra bruk. De leder till Kristus, till evangeliet. Och ur evangeliet så kommer lagens tredje bruk. Och det är det vi kan tala om ibland som helgelsen. Eller lärjungaskapet. Den kristna utvecklingen. Och genom att vi säger ja till Jesus så påbörjar vi en vandring med Jesus själv. Och det är det vi pratar om som lagens tredje bruk. Och i korthet går det ut på att eftersom vi kan vila i evangeliet, i nåden, i Jesu död på korset, så vill vi också gå ut och ge det vidare till andra. Vi vill sträva efter att bli så lika Jesus som möjligt. Och i Romarbrevet 13, 8-10, jag tror att Luther byggde mycket av de här teorierna på just Romarbrevet. Det är därför det är mycket Romarbrevet idag. Där sammanfattar Paulus vad lagens essens är, vad det viktigaste i lagen är. Vad Gud vill att lagen egentligen ska åstadkomma. Och då står det: stå inte i skuld till någon utom er kärlek till varandra. Till den som älskar sin medmänniska har uppfyllt lagen. Buden: du ska inte begå äktenskap, du ska inte dräpa, du ska inte stjäla, du ska inte ha begär. Och alla andra bud sammanfattas ju i ordet: du ska älska din nästa som dig själv. Kärleken vållar inte din nästa något ont. Kärleken är alltså lagen i dess fullhet. Syftet med lagen är delvis att driva oss till Kristus. Men syftet med lagen är också att vi ska ge vidare av den kärlek Gud har gett oss och gett till oss till andra människor. Och även Jesus talar om det i Matteus evangeliet 22. Mästare, vilket är det största budet i lagen? Han svarade honom: du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta och med hela din själ och med hela ditt förstånd. Detta är det största och första budet. Sedan kommer ett av samma slag: du ska älska din nästa som dig själv. Och på dessa båda bud vilar hela lagen och profeterna. Syftet med lagen är att vi ska ta emot Guds kärlek så att vi kan ge den vidare till andra. Lagens tredje bruk är att vi ska leva i kärlek till Gud och till vår nästa. En tro på Jesus Kristus är en tro på en levande och verksam Gud. Och på samma sätt som Gud är levande och verksam vill han att vår tro ska vara levande och verksam. En kristen tro får konsekvenser. Att säga ja till Jesus, att bekänna Jesus som Herre i sitt liv, det får konsekvenser. Vi ska läsa ett stycke från Jakobsbrevet. Det är inte alltid så upplyftande som att läsa från evangelierna. Men det är väldigt viktigt. Mina bröder, vad hjälper det om någon säger sig ha tro men inte ha gärningar? Inte kan väl tron rädda honom? Om en broder eller syster är utan kläder och saknar mat för dagen, vad hjälper det då om någon av er säger: gå i frid, håll er varma och ät er mätta, men inte ger dem vad kroppen behöver? Så är det också med tron. I sig själv, utan gärningar, är den död. Nu kanske någon frågar: har du tro? Ja, och jag har gärningar. Visa mig din tro utan gärningar, så ska jag med mina gärningar visa dig min tro. Och Jakobsbrevet kan vid en första och en andra och en tredje anblick verka väldigt lagiskt. Men det är viktigt för att det visar vad konsekvensen av tron är. Vi kan rationellt förstå vad Jesus har gjort för oss utan att ta det till oss. Men om vi verkligen ödmjukar oss inför Jesu kors och tar emot honom som Herre, så blir det en tro som får konsekvenser. Det är en tro som påverkar liv. Tro och liv, så intimt sammankopplade. Och våra handlingar, de kommer som en konsekvens av vad Gud har gjort för oss. Våra handlingar kommer och ska komma i en tacksamhet till vad Gud har gjort för oss. Och det blir så viktigt här att betona att inga handlingar vi gör, trots vad Jakob skriver här i sitt brev, inga handlingar vi gör kommer kunna göra oss bättre inför Gud. Gud älskar oss alla. Gud har dött för oss alla. Vi får ta emot rättfärdighet och frälsning och nåd bara genom vad Jesus har gjort.
Det handlar inte om vad vi har gjort. Men genom att vi tror på det Jesus har gjort för oss så vill vi också sträva efter att bli mer lika honom. Och i texten från Jakobsbrevet så läser vi att en tro utan handling, det är en död tro. I dagens gammaltestamentliga text som är hämtad från Amos bok i Gamla testamentet så läser vi tuffa ord från Gud. Jag avskyr era fester, jag hatar dem. Jag står inte ut med era högtider. När ni offrar till mig och kommer med era gåvor vill jag inte veta av dem. Jag vill inte se åt era offer av gödboskap. Låt mig slippa dina salmer. Jag vill inte höra ditt strängaspel. Men låt rätten välla fram som vatten och rättfärdigheten som en outsinlig ström. Och det Amos säger, eller det Gud säger genom Amos, är egentligen att en handling utan tro är även den död. Det viktiga i den här texten, det är inte att Gud hatar våra fester, att han hatar våra högtider, att han hatar vår musik. Det är att Gud, han gillar inte, han hatar när vi lovsjunger utan att tro på det vi lovsjunger. När vi firar högtider utan att tro på det vi firar. Han avskyr när vi gör saker för att vi tror att vi ska göra det. Och när vi inte gör det som en konsekvens av vad han har gjort för oss. Tro utan handling är död. Men på samma sätt är handling utan tro död i Guds ögon. Tro och handling, tro och liv är ett. Tätt sammanflätat. Vi får ta emot nåden genom Jesus Kristus. Och genom att ta emot det säger vi också ja till lärjungaskapet. Genom att säga ja till Jesus säger vi också ja till att ge det vidare till andra. Och Gud vill åt vårt innersta. I första Samuelsboken så står det att Gud ser till det inre, människor ser till det yttre. Gud ser till vårt innersta, han ser till vårt hjärta, han ser till vår tro. Han är intresserad av det som driver oss att göra det goda. Han är intresserad av det som driver oss till handling. Han är inte intresserad av vår handling i sig. Utan han är intresserad av vad det är som driver oss till att göra en handling. Vi har fått evigt liv av Gud genom Jesus. Varför? Kan vi då fråga oss. Kan vi bara sätta oss tillbaka lite i soffan och inte göra någonting? I teorin kan vi göra det. Vi är friköpta ändå. Men som Jakob skriver i sitt brev, sann tro får konsekvenser. Och vi har fått evigt liv av Gud för att vi ska sträva efter att bli så lika Jesus som möjligt. För att ge det vidare till andra människor. Att vara den okristnas bibel. Att leva ett liv som avspeglar Guds kärlek. Nabil Qureshi är en kristen apologet, en försvarare av den kristna tron, som har konverterat från islam till kristendom. Han har skrivit en jättebra bok som heter Jag sökte Allah men fann Jesus, som jag rekommenderar starkt. Men för några veckor sedan så satt jag och lyssnade på en predikan av honom. Och då sa han just det här att vi får evigt liv för att vi ska kunna bli så lika Kristus som möjligt. Och sen så sa han en mening som grep tag i mig så stark. Han sa, Jesus levde det liv vi borde leva. Och Jesus dog den död vi förtjänade att dö. Jesus levde det liv vi borde leva. Och Jesus dog den död vi förtjänade att dö. Vi förtjänar döden för att vi faller ständigt i synd. Men hans kärlek, Guds kärlek och nåd, den är så mycket större än vår synd. Den är så stor att han sände sin egen son till jorden för att friköpa oss. Från syndens bojor in till friheten i Kristus. Och genom att säga ja till Kristus är vi inte längre slavar under synden utan fria i Kristus. Vi är fria att göra Guds vilja i Kristi kraft. Inte i vår egen kraft utan i Kristi kraft. Och de båda bilderna jag har visat till slut sammanfattar detta ganska bra. De visar en ny start i och med korset. Fram till korset var vi orättfärdiga. Men i och med korset och Jesus död på korset och genom att vi tror på det så blir vi rättfärdiga. Och i och med korset
och tron på vad Jesus gjorde på korset, så börjar en resa för oss lärjungar. En resa mot att bli lika Kristus. Att ha en tro och att leva ett liv. Att leva ett liv som kristen. Det är en resa. Det är en helgelseprocess. Det är en resa mot att bli så lika Jesus som möjligt. Och denna resa gör vi inte ensamma, utan vi gör den tillsammans med Jesus. Och det är Jesus som har startat processen i och med korset. Och det är Jesus som ska fullgöra processen. I Filipperbrevet 1:6 så står det: och jag är övertygad om att han som har påbörjat ett gott verk hos er också ska fullborda det till Jesu Kristi dag. Det är Jesus som ska fullborda det. Tro och liv är intimt sammanflätade. Tro på Jesus Kristus ger liv. Och liv får vi för att kunna bli så lika Jesus som möjligt. Vi ber. Jesus, vi tackar dig för vad du har gjort för oss på korset. Vi tackar dig för att det inte finns någonting vi kan göra. För att du har gjort allt. Och jag ber att vi ska få bli mer som Paulus, som har sin identitet i vad du har gjort och inte i vad vi själva gör. För det är en frihet. Vi tackar dig för din nåd och din kärlek som är ny varje morgon och som vi får vila i. Du är god. Och vi ber att vi ska få bli lite mer som du. Vi lägger fortsatt denna dag i dina händer. Och vi ber att du bara fortsätter eller på nytt startar ett verk i oss. Amen. Nu så kommer vi gå in i en stund av lovsång.